Den för Liam Reddox. Reddox som delar ut en offensiv tackling för att vinna pucken. Claesson stod emot ganska bra, men Reddox är ju som en igel och vinner tillbaka den. Netteberg är på isen och då får ju Rögle hålla i hjälmen. Utvisning på Ludvig Claesson. Jag tror Claesson och Reddox hade en intern uppgörelse där pucken inte var i närheten. Så jag vet faktiskt inte riktigt vad Ludvig Claesson gjorde. För pucken var här nere. Jo, där var det. Där var det. Han är på och crosscheckar. Nej, men vad är det? Helt onödigt. Varför?